Sådär, jag ska titta hur många procent av kvinnorna som har ett HB mellan 140 och 160. Om vi ritar upp vår normalfördelning så här, så har vi här 134 medelvärdet. Så 140, det ligger där någonstans. Och 160, det ligger där någonstans. Så det är hur många procent av kvinnorna som ligger i det här området. Och för att räkna ut det så tar jag den nedre gränsen 140 här. Ja, men norm CD här också. Övre 160. Standardavvikelsen, vi måste använda kvinnorna, så den är 14. Och medelvärdet 134. Sen använder jag den här NCD igen. Så. Och hur fick jag fram den då? Genom att trycka Options, Stat, Distribution och så sen F1-norm. Så har jag den framme. Så F2 här och så skriver jag 140, 160, 14, 134, sådär. Och så får jag den till 0,302. Så 30, vad blir det? 30,2% ligger i det intervallet då. Så svar. 30,2% av alla kvinnor ligger mellan 140 och 160 i HB. Sådär.